Hejsan, mitt namn är Martin Lorentzon och jag jobbar som produktchef på Kama Fritid. Och där jag är ansvarig för Isabella Förtält. Följ med in här så ska vi titta på årets nyhet för 2017. Det här är ett gammalt campingtält från 60-talet där man då har samlat de bästa bitarna som fanns på den tiden. Där man då har behållit färgerna bland annat, gardinerna och andra såna här detaljer som var populärt på den tiden. Men vad är det då som är, alltså färgerna förstår man att det här är ju 60-tal, ja. Men vad, finns det något annat som kommer därifrån eller är resten bara modernt tält? Nej, liksom? Det är ju modernt tält. Är det ju. Utseendet är ju från 60-talet med en, då en liten uppgraderad version av 2017 års version. Men att ni flörtar med 60-talet, det är ju inte en slump, vad beror det på? Det är 60 år sedan vi campinglivet i Danmark började. Och det här var då ett av de tälten som var mest populära på 60-talet. Isabella Moment. Och då har man plockat de bästa delarna som var populärast då och satt ihop det till en ny version av 2017. Och vad har ni fått för reaktioner från mässbesökarna hittills? Detta är ju en eye-catcher, så den skapar ju ett intresse. Framförallt färgen och de härliga gardinerna som sitter i tältet.